Però bé, això. A veure. Jag spawn. Fram med spawn. Nära nu. AWP kom fram spawn ut på nå. Backar han, backar han. Jag är inne i vann. Jag tror han är byggd med. Jag tror jag tänkte det. Nu är det spawn. AWP går bli också inne. Jag kanske köra det och bygga spawn. Ja, allt över det. Akta ner mitt. Där. Kan vara sidor och sånt. Ute banan. Window. Right side. Left side. Akta er, kanske stannar. Yes, guys, take your easy now. They have pistols. And people, why is everyone almost half okay? I'll set a strainer. And the bowler, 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 bowler. Jag är inte jätteskadad. Två till inne. Alltså nej, jag fick fel.